För er som inte känner mig så heter jag Pontus och jag jobbar här som ungdomspastor. Och har varit pappaledig och har varit på semester. Så att nu har jag kommit tillbaka. Och det känns jätteroligt att vara här. Jag läste en artikel i tidningen Dagen häromveckan. Med en stor rubrik på första sidan där det stod: Vem är Gud för dig? Frågetecken. Och jag ska inte, för att den här artikeln handlade om, liksom, de hade frågat alla partiledare om deras uppfattning om vem Gud är. Jag ska inte gå in på vad artikeln handlade om med risk för att bli lite politisk, utan det var bara rubriken som fick mig att haja till. Jag tänkte, det står, vem är Gud för dig? Men då tänkte jag så här, men är inte Gud den han själv är? Det är väl inte jag som definierar Gud. Gud ändras väl inte bara för att jag tycker en sak och du tycker en annan. Men jag tycker att det är en fråga som på något sätt speglar dagens tidsanda. Där vi tycker att vi på något sätt ska bestämma hur Gud ska vara. Och ofta så kan det lätt bli någon slags lite flummigt. Där man tänker att ja, men jag tycker att Gud är som en positiv kraft. Eller liksom, men det blir så diffust. Medan Gud, han är så personlig. Men vissa kanske tycker att det vore skönt att plocka och välja lite grann. Och liksom sätta ihop sin egen Gud. Att man fick liksom ha en Gud som passar mitt sätt att leva. Och men så här, jag tycker att Gud borde vara så här eller så här. Men frågan är, vad skulle du få om du hade en sån Gud? Ja, du skulle få en Gud som aldrig sa emot dig, som aldrig tillrättavisade dig, som aldrig kunde ge dig råd när du stod inför ett vägval. Du skulle inte få en levande Gud. Jag ska läsa ur Saltaren, psalm 115, vers 4 och framåt. Psalm 115, vers 4. Där står det att deras gudar är silver och guld, verk av människohänder. Mun har de, men kan inte tala. Ögon, men kan inte se. Öron har de, men kan inte höra. Näsa, men ingen lukt. De har händer, men kan inte gripa, och fötter, men kan inte gå. Ur deras strupe kommer inga ljud. Så att vad de får, eller vad du får om du skapar din egen Gud, det är en tankekonstruktion som leder dig in i en falsk trygghet. Jag ser ibland på Facebook vissa ungdomar som jag följer, som särskilt tjejer, som någon gång och då så kommer det upp någon så här lite utmanande bild, någon så här lite kort kjol eller någonting. Och sen så ser man en rubrik eller så här Facebook-sidor där det står så här: Only God can judge. Underförstått att ja, men du som människa har inte rätt att döma mig, utan det gör bara Gud. Jag gör som jag gör oavsett vad folk tycker. Men det är så olyckligt att tänka så här att den Gud som jag har skapat kommer inte att döma mig. För det är ju självklart att den Gud som du själv har hittat på inte kommer att döma dig. Eftersom att det är du som har hittat på den. Det är inte en levande Gud. Om du väljer och plockar och tycker att Gud ska vara si eller Gud ska vara så. Men Gud, den levande guden, han är verklig oavsett vi vill det eller inte. När Mose frågar Gud vad han ska säga till Israels folk när de frågar vem som har sänt honom, så säger Gud att säg till dem att jag är har sänt dig. Gud säger att jag är. Oavsett om du vill det eller inte så är jag. Det spelar ingen roll vad du tycker. Om du tycker att jag borde vara si eller jag borde vara så. Jag är.
Gud är väldigt bestämd. Det är inte vi människor som definierar vem Gud är. Men hur ska vi veta vem Gud är då? Ja, vi vet att det inte är jag som bestämmer, utan jag vet att Gud är. Men hur ska jag kunna veta vem Gud är? Vad är det som karaktäriserar Gud? Och då vill jag att vi slår upp våra biblar till Johannes kapitel 14, vers 6 och framåt. Kapitel 14, vers 6. Där står det så här. Jesus svarade, jag är. Och här kommer det där ordet igen. Jag är. Vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Om ni har lärt känna mig, ska ni också lära känna min fader. Ni känner honom redan nu och ni har sett honom. Filippos sade, Herre, visa oss Fadern. Det är nog för oss. Jesus sade, så länge har jag varit tillsammans med er och ändå känner du mig inte, Filippos. Den som har sett mig har sett Fadern. Hur kan du då säga, visa oss Fadern? Tror du inte att jag är i Fadern och Fadern i mig? De ord jag säger, de talar jag inte om mig själv, utan Fadern är i mig och utför sina gärningar. Han säger att den som har sett mig har sett Fadern. Så det är inte vi som definierar vem Gud är eller hur Gud är, utan det är Jesus som visar oss hur Gud är. Och när vi läser Bibeln så upptäcker vi vad Jesus har gjort för oss och vad han gör idag. Då ser vi vem Gud är. Och den här boken som jag håller i min hand och som du kanske har liggandes i en bokhylla eller vid ditt nattduksbord eller som du kanske har med dig idag. Det här är din källa till kunskap om Gud. Det är här Gud säger att sån här är jag. När Jesus pratar med fariserna i templet så pratar han med dem och undervisar dem om Abraham som levde 2000 år före Kristus. Och fariserna, de tycker att han är lite stöddig Jesus som undervisar dem om Abraham. Och så försöker de göra sig lustiga och säga att du har inte fyllt 50 år än och ändå påstår du det jag sett Abraham. Och till dem så svarar Jesus, sannerligen jag säger er, jag är och jag var innan Abraham blev till. Jesus han använde samma ord som Gud använde i den brinnande busken när han pratade med Mose. Han säger att jag är. Och då står det i den här texten att fariserna, de tog upp stenar för att kasta på honom. För att de blev så vansinnigt arga. Men Jesus försvann och lämnade templet. Och anledningen till att de blir så arga är just för att de förstår att Jesus, han säger det här ordet, jag är. Och gör liksom anspråk på att han själv är Gud. Så det är Jesus som definierar vem Gud är. Men när man frågar människor, ja, men vad tycker du om Jesus? De flesta tycker att ja, men han var väl en trevlig snubbe. Han kom med många goda råd till människor. Och, ja, men, så här, den gyllene regeln är ju bra. Liksom. Det var ju Jesus som hittade på det där. Så de flesta har en relativt positiv bild av vem Jesus är. Men hur kan det då komma sig att många människor, däribland mina okristna kompisar, förknippas så starkt tron på Gud med liksom ett förtryck. Med att när man blir kristen så måste man följa en massa regler. Man blir inte fri, man blir liksom så här instängd och man måste tänka på ett särskilt sätt. Och man blir liksom
fången på något sätt i sin tro. När man har en sån positiv bild av Jesus. Och jag tror att mycket av den här idén om att kristendomen skulle vara något slags förtryck, det kommer från vår historia. I Sverige så har vi haft en statskyrka i tusen år ungefär. Där staten och kyrkan har varit liksom ett. Där kyrkan har varit en statsmakt. Och det har varit liksom ett maktmedel på något sätt för att hålla människor i schack. Och då vänder sig folk mot sin religion. De vänder sig mot kristendomen och säger att liksom istället för att man tänker att tron på Gud skulle innebära frihet, så tänker man att för att få frihet så måste jag vända mig från Gud. Men det här är ju en sån skev bild av verkligheten. Att tänka så att för att jag ska kunna vara fri så måste jag bli fri från Gud. Så tänker människor idag. Människor tänker att jag kan inte vara fri om jag har en Gud som liksom vakar över mig. För jag måste kunna vara helt fri. Liksom. Men när det egentligen är precis tvärtom. Att när du vänder dig till Gud, så handlar det inte om att du blir bunden till något slags förtryck och fastnar i en massa lagar och regler. Utan när du vänder dig till Gud så får du befrielse. För vad är det Jesus gör egentligen? Och då vänder vi till Lukas kapitel 4, vers 18. Lukas 4, 18. Där han står i synagogan och predikar. Och han tar upp Jesajas bokrulle. Och så läser han nu den. Och säger att Herrens ande är över mig. Ty han har smort mig till att frambära ett glädjebud till de fattiga. Han har sänt mig att förkunna befrielse för de fångna. Och syn för de blinda. Att ge dem förtryckta frihet. Och förkunna ett nådens år från Herren. När Jesus visar oss vem han är, så säger han att jag har kommit med ett glädjebud. Jag har kommit för att ge er befrielse. Du kan inte vara fri utan Gud. Det är bara när du vänder dig till Gud som du får befrielse. Att tänka dig att du kan vända dig från en dyrkan av Gud till liksom ett tillstånd av ingen dyrkan alls. Att tänka dig att liksom du vänder dig från någonting till ett tillstånd av ingenting istället. Det är så fel. För att det kommer alltid att finnas någonting i ditt liv som ersätter det du vänder dig ifrån. Även om du tror det eller inte, så kommer det att finnas någonting i ditt liv som du dyrkar. Och det som du värdesätter högst i ditt liv, om det inte är Gud, så är det du dyrkar. Om du kanske strävar efter bekräftelse, du kanske fiskar efter likes på Facebook eller på Instagram. Eller du längtar efter att få höra någon annan säga hur mycket de tycker om dig. Eller liksom höra någon annan säga att du är snygg. Eller att du gör bra ifrån dig. Att det är det du hela tiden söker efter i ditt liv. Då är det du dyrkar. Du dyrkar bekräftelsen från andra människor. Eller du kanske strävar i ditt liv. Ditt högsta mål i livet är att få kärlek. Och det är väl begärtansvärt. Det vill väl alla människor ha. Det skulle väl de flesta sekulära människor säga att det är ett jättebra mål i livet att sträva efter att få kärlek. Men om det är ditt högsta mål i livet, att du strävar efter att få bli älskad, att finna någon som säger till dig att den älskar dig. Ja, du kanske kommer att hitta någon sån människa som säger att den älskar dig. Eller kanske inte.
Men det blir din dyrkan. Du dyrkar kärleken. Oavsett vad du vänder dig till för att ha som högsta mål i ditt liv, så kommer det att vara det du dyrkar. När vi läser ur Gamla testamentet och läser om alla de här avgudarna som de hade, så tänker vi att ja, men det där, det rör ju inte oss. Liksom, det är ju ingen i, det är väl det minsta bekymret vi har idag, att någon skulle sitta hemma och tillbe en trägud. Det är liksom det här är liksom, halva Bibeln handlar om liksom hur mycket problem Israels folk hade med de här avgudarna, att folk vände sig från Gud för att sätta sig i sina hem och dyrka de här koppargudarna, eller liksom som var skapade av människor. Och vi tänker att ja, men det där spelar ju ingen roll för oss idag. Det finns ju ingen människa som skulle göra så. Men tänk efter, vad är det avguden symboliserar? Det handlar om att han vänder sig från Gud och dyrkar någonting annat. Och det kan vara att du dyrkar någonting som du inte ens vet om att du gör. Det finns en hel generation av människor som dyrkar avgudar, men de vet inte om det. Och oavsett så vad det är du dyrkar, om det inte är Gud, så kommer du att bli besviken. Men Jesus, han säger det, att han har kommit för att ge befrielse för de fångna. Och då kanske du säger att, men vadå, jag är väl ingen fånge? Jag är ju fri. Jag är fri från Gud. Det är ju ett jättehärligt tillstånd. Men om du inte har Gud som ditt högsta mål i ditt liv, så är du bunden, du är fången under det du dyrkar. Säg mig, hur roligt är det att leta efter andras bekräftelse? Att hela tiden inte vara trygg i dig själv, utan att veta att jag måste få höra någon annan säga till mig att jag är bra. Eller hur fri känner du dig när du letar efter kärleken på ställen där du kanske vet att den kanske inte finns? Eller liksom, hur befriande skulle det vara för dig att känna att ja, men nu har jag tillräckligt med pengar för att räcka mig livet ut? Hur befriande är det egentligen? Vad är verklig frihet? För att du är fånge under det du dyrkar. Och det finns säkert jättemånga människor här inne som skulle kunna berätta om hur Gud har befriat dem. Hur Gud har hjälpt dem ur kanske missbruk, ur fångenskap, ur osunda tankebanor, ur sjukdomar. Det finns så mycket berättelser om hur Gud har befriat människor. Men jag skulle vilja berätta en berättelse ur mitt eget liv. Det var så att förra sommaren så bodde jag, eller vi bodde fram till maj ungefär, så bodde jag och Frida i Kalix. Och jag hade jobbat där i 3 år. Och sa upp från mitt jobb och vi flyttade ut. Jag och Frida och våra 3 barn, och så flyttade vi in i vår husvagn och skulle bo där under sommaren. Och det var ju ganska spännande på sätt och vis. Att man liksom, vi visste inte riktigt vad framtiden hade att ge. Men å andra sidan så var det otroligt påfrestande att leva så nära in på varandra hela tiden. Vi bodde visserligen hos våra föräldrar, så vi var ju där inne på dagarna. Men vi sov alltid i husvagnen under den sommaren. Och så var det ju påfrestande, framförallt för att vi inte visste vad framtiden skulle ge. Liksom, jag hade inget jobb. Vi bodde 5 personer i en husvagn. Och liksom, utan bostad, utan jobb och inga liksom så där direkta framtidsutsikter. Det var otroligt påfrestande, och jag märkte verkligen på mig själv att det här tärde på mig. Det här gjorde att jag kände att jag var en sämre pappa. Jag var mer lätt irriterad på mina barn och på min fru. Så jag gick ut med Greta i vagnen
för att hon skulle sova. Och hon somnade ganska fort, men jag tänkte jag skulle gå en lite längre promenad. Så att jag bad till Gud, pratade högt med Gud och berättade lite om våran situation för Gud, som om han inte redan visste det liksom. Men jag berättade i alla fall för Gud, och det kändes ganska bra att liksom få prata med Gud om det som hände. Och sen så gick jag där och tänkte för mig själv att vad knäppt det här måste se ut. Att jag går här och pratar högt med en sovande bebis i vagnen och liksom nästan pratar ut i tomma luften. Och sen så, det var inte någon liksom existentiell kris jag hade eller någonting sånt, men så kom det bara en tanke så här, tänk om Gud verkligen inte finns. Då är jag ju verkligen galen. Då går jag och pratar för mig själv, då är jag ju knäpp. Och så frågar jag Gud, ja, men säg någonting till mig. Så dumt liksom. En sån knäpp sak att säga. Men säg någonting till mig. Så vad ska han säga? Jag vet inte. Men så hör jag i alla fall mig själv säga med mina ord. Och liksom, för jag pratar med Gud. Och så är det som att han pratar med mig. Med min mun. Och så säger han det. Att om jag har använt din mun för att berätta för andra människor hur mycket jag älskar dem, kan jag då inte använda din mun för att berätta för dig hur mycket jag älskar dig? Och det var så starkt. Det var så skönt att höra att det var det här som Gud ville säga till mig. Jag liksom häver ur mig, säg något till mig. Och han säger det här, att jag älskar dig. Han älskar mig. Och jag hade liksom jobbat 3 år som pastor och berättat för församlingen och predikat jättemånga gånger om hur mycket Gud älskar människor. Och så säger Gud det här, att jag kan använda din mun för att berätta för dig hur mycket jag älskar dig. Nu har jag använt din mun för att berätta för andra. Nu ska jag berätta för dig hur mycket jag älskar dig. Och det var så starkt. Och det här liksom, det hjälpte oss genom den här tuffa perioden. Oj. Det här hade jag inte planerat. Men det var en sån befrielse att få höra det här. Att det här, det är det som Gud vill säga till dig idag. Att du kan bli befriad. Att Jesus säger till dig att han älskar dig. Så om jag ska sammanfatta den här predikan då. Så det är inte vi som definierar vem Gud är. Utan det är Jesus som är Gud. Det är han som definierar vem Gud är, vad han gör. Och vet du vad han säger? Han säger att han har kommit med befrielse. Han kommer med befrielse för de fångna. Att ta emot Jesus i ditt liv, det handlar inte om att liksom du ska ställa dig i en form med massa regler och lagar och liksom bli bunden. Utan det handlar om att du kliver in i befrielsen. Nu ska jag vilja be lovsångarna att komma upp. Och ni kan spela några toner bara, så ska jag försöka avsluta det här. För att det här är den punkten i den här predikan där den här predikan slutar att vara att du sitter i bänken och lyssnar och jag sitter här och pratar. Det här är den punkten i predikan
där Gud själv pratar till dig och du har en möjlighet att göra ett val. Där du har möjlighet att göra ett beslut i ditt liv. Att kliva in i befrielsen. Finns det någonting i ditt liv som du värdesätter högre än Gud? Finns det någon avgud i ditt liv som du skulle behöva bli befriad från? Finns det någonting som du oroar dig över? Som jag gjorde, jag oroade mig över framtiden så pass mycket att det blev liksom det som var det viktigaste i mitt liv. Så att det tog fokus från Gud. Finns det någonting som står i vägen från din relation till Gud som du skulle behöva bli befriad från? Då skulle jag vilja be dig att du kommer fram. Vi kommer att ha ett par stycken personer som står här vid korset och ber för dig. Och lägger händerna på dig och ber att du ska bli befriad. Så att du kan ha en relation med Gud och så att han kan säga hur mycket han älskar dig. Jesus, jag tackar dig för att du är här idag med din heliga ande. Att du älskar oss. Att du ger oss din befrielse. Att vända sig till dig är inte att ställa sig i en massa regler och lagar och bekymmer. Utan att vända sig till dig, det är att ställa sig i din befrielse och få känna din kärlek, Jesus. Jag ber dig i Jesu namn att du kommer och möter oss som är här idag. Så att vi får känna din närhet och känna din befrielse. Jesus, bara kom med din heliga ande över alla som sitter här idag. I Jesu namn.